Det finns, som du säkert vet, fyra olika räknesätt. Vi har plus eller addition, minus eller subtraktion. Vi har gånger eller multiplikation. Och så har vi delat med eller division. Addition är vad vi kallar för kommutativ. Det vill säga, när du adderar två tal så får du lov att byta plats på talen och resultatet blir detsamma. Så 2 plus 3 är precis samma sak, eller ger samma tal som 3 plus 2. Addition är dessutom associativ, vilket betyder följande. Om du ska addera tre tal, 1, 2 och 3, 1 plus 2 plus 3, så får du lov att börja med att addera vilka tal du vill först. Så du kan börja med att antingen addera 1 plus 2, vilket ger 3, och sen lägga till 3 på slutet. Då får du 3 plus 3. Eller så kan du börja med att addera de två sista talen och då får du 1 plus 5. Det har ingen betydelse, resultatet blir precis detsamma. Multiplikation är också kommutativ. Så även när du har multiplikation så kan du byta plats på siffrorna och du får samma resultat. Och dessutom är multiplikation associativ. Så även här, om du multiplicerar tre tal, så att du tar 1 gånger 2 gånger 3, så kan du börja med att multiplicera de första två. 1 gånger 2, vilket gör 2. Och då blir svaret 2 gånger 3. Eller så kan du multiplicera de två sista först. 2 gånger 3 först och då får du 1 gånger 6 och svaret blir precis detsamma. Tänk på att subtraktion inte är kommutativ. Exempelvis om jag tar 5 minus 3 så kan jag inte bara byta plats på 5 och 3. Det här blir inte samma sak som 3 minus 5. Vill jag byta plats på 5 minus 3, då måste jag skriva det med addition istället. Så att 5 minus 3 är samma sak som 5 plus minus 3. Och då kan jag byta plats på dem. Nu kan jag byta plats på 5 och minus 3. Så det här blir samma sak som minus 3 plus 5. Inte 3 minus 5. På samma sätt så är inte heller subtraktion associativ. Om jag exempelvis tar 2 minus 3 plus 5 så kan jag inte bara titta på det här och se ett plustecken där och tänka okej, då lägger jag först ihop 3 och 5 och säga att skriver lika med här först, men det blir ju inte rätt att det här blir 2 minus 3 plus 5 är 8, så det skulle bli minus 6. Det är fel. Vill jag addera talen i en annan ordning om jag har med minus? Ja, då måste jag helt enkelt skriva ut det som ett plus i sådana fall. Så jag kan skriva det som 2 plus minus 3 plus 5. Så vill jag börja med att lägga ihop de här så måste jag lägga ihop minus 3 och 5. Och se att det blir 2 plus 2. Alltså 4. Då blir det rätt. På samma sätt så inte heller division är inte heller kommutativ. Exempelvis 2 delat med 3 är ju inte samma sak som, vi kan inte bara byta plats här på 2 och 3. Det blir inte samma sak som 3 och 2. Och division är inte heller associativ. Så att om jag skriver i till exempel 2 delat med 3 delat med 4. Nu ska man i och för sig verkligen undvika att skriva det på det här sättet. Därför att det här skrivsättet är otydligt. Man vet inte riktigt om man ska ha 2 delat med 3 fjärdedelar eller 2 tredjedelar delat med 4. Det blir olika sak just på grund av att division inte är associativ. Så i det här fallet så blir det alltså inte samma sak om jag börjar med 2 tredjedelar eller jag börjar med 3 fjärdedelar. Och just på grund av att division inte är associativ så ska vi alltså aldrig skriva så, utan vi skriver helt enkelt istället antingen 2 delat med 3 fjärdedelar eller
så skriver vi det som 2/3 delat med 4. Och de här två talen är alltså inte samma sak. Tänk också på att även om både addition och multiplikation är associativa och kommutativa, så är de inte det när de kombineras. Så att om vi tar exempelvis 5 gånger 3 plus 2. Så kombinerat multiplikation och addition. Nu kan jag ju inte bara här byta plats på 3:an och 2:an och säga att det här är samma sak som 5 gånger 2 plus 3. Det blir inte rätt. Och när jag kombinerar multiplikation och addition så är resultatet inte heller längre associativt. Så tar jag 5 gånger 3 plus 2 så kan inte jag själv välja vad jag vill börja med. Exempelvis kan jag inte bara bestämma mig för att jag börjar med att räkna ut 3 plus 2 och säga att det här är lika med 5 gånger 5 som skulle vara 25. Det är också fel.